Tja, välkommen till mig, Stagen med här. Och idag ska jag spela Minecraft med Linus. Vart är du? Jaha, där är du. Hej, vi ska spela in på Minecraft-server. IP kommer att stå i chatten. Ni kommer få hans kanal i chatten också. Och så ni vet det. Okej, bra. Ja, och jag ska... Ja... Förresten, det här svärdet kommer inte använda. Det är bara jävlat runt med, men jag kommer inte använda det. Så. Lyckost. Jag vill också se. Jag skämmer dig. Bacon. Fint hus. Förresten skulle jag kunna få lite mat. Jag behöver lite mat. Okej. Jaha, okej. Vänta. Nej, vad fan. Vänta. Holy. Haha! Du herre min skapare. Djur. Är det samma med djur eller? Är det samma med djur? Men det här förlorar aldrig durability. Okej. Vad finns det djur? Ha? What the f... Jag tog själv! Jaha, varför hade jag inte det innan då? Ja, men jag hade inte det innan jag försökte spela in. Ja, jag vet. Och det här är spawn som du vet bara. Det är inte våra egna server. TP accepta så ska jag sätta ihop. Åh jävlar. Vad är ditt hus? Okej, då sätter jag mig här då. Men varför gjorde... Du gör inte... Va? Vart? Är det ditt hus? Som är det här? Ja, men är det här ditt hus? Men vad fan då? Jag satte honom i ditt väns hus. Jag tror att det är här som det är nu. Här. Nej, men jag trodde att det här var din väns hus och det andra som är där borta var ditt. Okej. Jag vill bara testa lite sak. Med vandsvärd. Varför dör jag? Jaha, okej. Ta inte på dig det snart, för jag kanske råkar slå det så dör jag hela tiden. Förresten, var har du din farm? Ska vi skaffa en? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 stackar med seeds. Aj. Oh shit. Va? Finns det inga monster? Åh. Varför inte?
som vi ska spela in nu. Ja, vi som spelar in. Inte för mig. Utan... namn. Linus. Ja, gilla gärna min video också, snälla. Nej, det händer inget. Kanske blir andra spel också. Vi får se hur mycket våra datorer orkar av. Aha! Dumba bumba. Aj jävlar. Så är det. Ja, men utan misstag. Jag försökte slå en hand. Men du dör dem innan. Du glömde av det. Lägg av. Ja. Gilla, prenumerera och kommentera på min video vad ni tycker. Snälla. Vad fan, kan inte det här försvinna? Hatas till. Vi får se. We shall see. Ja, en fram ska jag göra. Av dina huvuden. Ja. Vad sa du? En ho. Nej, vi säger väl det. Jag behöver vatten också. Okej. Här kanske nej, här kanske ja! Kom igen nu, bara kom nu. Kom bara till mig, du sen. Kom bara till mig. Kom bara till mig. Kom. Hallå. Varför förlorar jag min spade? Jag är trött. Jaha, bara börja. Sugarcanes. Vänta. Jaha, där. Upp, är det upp. Tackar. Okej. Jag tror inte att vi behöver mer seeds. Okej. Det där tror jag blir bra faktiskt. Vänta. Ge mig lite vatten nu sen. Jag behöver lite vatten bara. Jag behöver vatten, jag vet väl. Vad gör du? Jag behöver vattenminka, vet du. Jag behöver... Tackar. Okej, det var inte så mycket. Okej, det räcker. Det vet man. Jag tror att det är nästan bäst att man täpper igen lite också.
den ska vara större. Vet du ens varför jag gör så här? Jag gör bara för att det sträcker sig 8 block ut, vet du. Det är därför jag gör det. Jag är inte färdig än. Ja, vi ska ha mat så det räcker så. Jag spelar inte så, det gillar inte det. Men det är att man inte är lika allihopa. Okej, vi har fyllt hela området. Varför inte ta lite mer? Jag vet det. Vad fan tror du inte jag gör då? Jag tror inte att det är menat. Nope, inte än. Men hur ska vi få tag på ben då? Men kan man köpa ens? Men kan man köpa ben då? Servern helt enkelt. Okej, om du kommer till mig. Ja, men sen när du är färdig. Så bara så du vet så har du väldigt mycket, kommer ha väldigt mycket bröd sen i framtiden. F-home. Aj. Varför ska du dit? F-home? Varför ska du F-home? Vart är du det? Är det direkt hem eller vadå? Är det typ ditt secret hem eller vadå? Ber de ändå? Nej, det var det inte. Okej. Häss. Ja, varför inte? Bra. Ge mig typ 20. 20 potatis och 20 morot. Nej, det räcker. Det räcker, jag vill inte bli full av potatis. Exakt. Det räcker gott och väl. Nu går jag. Slash home. Ja, sen. Hon är 20 över
ens om de kan se om man skulle kunna ta upp ett fönster till exempel. Ja. Om tittarna, om man säger så här, om man skulle göra så. Nej, jag ska inte äta. Om tittarna skulle se om man skulle ta upp till exempel en liksom internet sida till exempel. Tror du att de skulle se det? Ännu. Vi har ett nytt inspelprogram bara så nu. Ja. Nej. Ja, nu vill jag det. Ja, men dumma Lasse varse. Så. Ja då. Vadå? Vadå? Du tänkte att du ska göra 4 stycken, det kommer inte fungera. Jag vet det. Eller jag vet inte om det går på... Jag vet inte om det går där, men kanske. Nope. Fattar du inte att jag tänkte göra? Så. Så. Nu är allt... Ja, nu är allt borta. Tyvärr. Jag tror bara att du faktiskt kan göra det med originalträdet alltså. Om du fattar vad jag menar. Men du har den ung så du kan claima. Eller behöver göra en egen. Aha, okej. Ja men... Ta bort skylten då. Ta bort skylten då från din ungdom. Tack. Vad vill du ha ditt glas förresten? Vad vill du ha ditt glas? Du kan få det. Ja. Det låg ju under. Vi behöver lite mer... jag tror att vi behöver lite kol. Vad tror du? Okej. Ja. Ja. Ja, vi får se om det blir så för mig. Jag vet inte. Den ska gå ut och mina eller? Ja men kom igen. Nej, jag vill inte ha det. Jag vill boosta. Men vi kan göra så att i framtiden kanske bygga ett hus. Vi kan ju göra. Gör det bara. Nej, jag blir inte. Vart är det nu? Ja, vi har i alla fall gjort en farm. Vi har flyttat in hos Linus som är där borta och springer fram ett sånt. Jag som jag sa precis. Skrämt liv och Linus off-cam och så, jätteroligt. Och dödat honom.